Och vinnaren i kategorin Årets drag enligt QX-läsare är... min kära gamla vän Peter Jöback! Tusen tack. Thank you, Ken. Fantastiskt. Jag är hemskt glad för det här priset. Det har varit en otroligt rolig roll att få spela. Vi spelar fortfarande. Men för mig så betyder den här rollen ännu mer än bara att få spela den här rollen. Jag ska berätta en historia för er. När jag var precis hade fötts så försökte min halvbror ta livet av sig. Han var ungefär 20 år då. Han hette Göran och... Han satte in sitt huvud i en gasugn och men min pappa hittade honom och räddade honom till livet, men han fick hjärnskador så han låg på sjukhus tills han blev 50 år. Och min pappa och mamma berättade för mig att han anledningen till att han gjorde det här var för att hans flickvän hade lämnat honom och han var så ledsen för det. Och till historien hör också att när jag var liten så hade jag en period när jag älskade att gå i tjejkläder. Jag hade en sån här liten så här snövit klänning som jag alltid hade på fritids. Och en dag så skulle jag ta med mig den hem och visa mina föräldrar. Jag gick hela vägen från fritids hem till genom Hägernes centrum och hem till till Tallvägen där jag bodde i Täby. Och möttes av min mamma som var världens gulligaste mamma. Men hon tittade på mig och sa: du visar aldrig det för pappa! Och jag minns att jag blev helt chockad. Och just den här händelsen gjorde faktiskt sen att när jag senare... några år senare blev utsatt för sexuella övergrepp så vågade inte jag berätta det för mina föräldrar, för jag fick en känsla av att allt som är annorlunda ska man inte prata om. Det tog tills jag var 22 när min pappa dog som min familj berättade att Göran var gay och att det faktiskt var en man som hade lämnat honom. Och det var precis det jag träffade min första kille, och ni vet vad bra det är med förebilder. Det gjorde också att jag då vågade berätta för min mamma att jag var gay. Sen tog det ända fram till jag var 35 år när jag själv hade gått in i väggen och legat inne på behandlingshem. Som min faster berättade för mig att Göran faktiskt brukade klä sig i kvinnokläder. Och då föll liksom poletten ner för mig. Det var det min mamma var rädd. Mamma ville inte att jag skulle visa den här klänningen för pappa. För att, det var mycket smärta i den där. Och att hon ville skydda, jag tror att de ville skydda mig och var rädda för att jag skulle... kanske gå samma öde till mötes. Vilket var jävligt klantigt. För att hade de berättat för mig så var det många saker som inte hade behövt hända i mitt liv senare. Men varför det betyder så mycket för mig är för att jag vill hedra min brorsa Göran. Och jag är så ledsen för att jag aldrig fick lära känna honom. Och jag hoppas någon dag att jag ska få möta honom, förhoppningsvis då uppe i himlen. Och så att jag kan bevisa för honom att jag är bättre på att gå högklackat än honom. Jag älskar dig, Göran. Jag tar min påse och går.